ska jag mejla dig, för det var en dansk som inte kunde betala till svensk konto. Så hon ska betala på plats. Men det, jag mejlar dig din pappa, där jag har skrivit alla de mejl som jag har fått, som inte har skrivit kontrollnummer på deras inbetalning. Det gör jag. Den här ligger på klubben också, två sidor. Titta här på andra. Jag har också en matglas.